Nå, kom. Vi skal ikke. Nej, det kom på bordet her. Oh. Jävla tur för dig, jag ska köpa nya fälgar nästa vecka. Jo du, du ser för hur det finaste lite alltså. Rost i verkligen. Billy, Billy. Billigt. Vad säger du som? Din katt? Din mamma. Hallå grabbar där ute. Jag är cykelmonster. Så är du där redan när vi var små. Så jätte så en skärm var typ 144. Ja, klicka på linken. Ja, det gör du. What is it? Kidding.
time to hit fourth grade, they got the Discovery Channel. Don't they mean nothing but family. Hello. Woo, woo, woo. Visst är det trist att jag nu är finalist i bristan. Och då säger man en säg bara wow. Var det punch line kommer stå dig som pow. Broders allihopa klappa. Jag sa allihopa klappa. Allihopa klappa. De gör inte skit.